Varför sitter jag här vid en död människa och spelar synt? Hur hamnade jag egentligen här? Låt mig berätta min historia från början. Mitt namn är Kenneth. För 1 månad sedan beslutade jag mig för att ta mitt liv. Mina senaste 14 år har blott varit utan mening. Jag tror det hela började med att morsan dog när jag fyllt 2. 2 år senare stack farsan. Och det enda han lämnade kvar var ett paket cigg, 140 000 kronor på ett bankkonto och en fet jävla synt. När jag under 14 års tid hade levt med synten som min enda vän. När jag ensam hade vandrat längs Västra Ågatan. När jag på Fyristorg stått och målat korvar svarta på grund av sorg. Så en dag upptäckte jag att pengarna snart var slut. Och jag tror jag visste någonstans där innerst inne att självmord var den enda vägen ut. Men allt här i världen går inte som planerat. Istället vaknade jag upp hos en pojke som trodde på att bullar växte på träd. Jaha, så du har vaknat till slut? Var är synten? Och vem är du? Den står där och mitt namn är Fredrik. Hopp, tack. Ska vi ta en god fika eller? Ja, visst. Vad är det för tramsmusik? Ja, men det är ju bara grannen. Vilken jävla skitmusik. Ja, vi tar fram möblerna till god fika istället. Ja, visst. Ja, grannen kom hit för några år sedan redan och han berättade en lång historia om sitt liv längs de svenska vägarna. Han hade ingenstans att bo så jag och min mamma lät honom bo här. Sluta med din jävla skitmusik. Vad fan vill du, syntfjolla? Jävla satans styrkare. Mammas lilla skitunge. Säger han som käkar spädbarn till frukost. Jag och synten drar nu. Om du vill kan du följa med. Jag går in först, så knackar du på påsen. Kom in. Men du, den här låten känner jag igen. Inte det här drägligt med reningsverk? Absolut galet. Du vet också vilka reningsverk är. Ja, självklart.
Jag växte upp till deras ljuva toner. Wow, grymt Grisson. Ska du ha en cykel då? Nej, röker gör jag inte, men tack för erbjudandet. Ja, ta en bulle då. Har du plockat de här bullarna själv? Ja, självklart. Växtbeträdet är utanför. Så satt vi där tillsammans och njöt av reningsverks ljuva toner. Fredrik berättade för mig om hur bullarna han klippte bort alltid växte tillbaka och åt det på hans träd varje morgon fanns nya. Nej, inte här. Det är ett bibliotek. Ta en bulle istället. Men, vad har vi här? Fredrik och den lilla syntfjollan. Har ni bullkalas eller? Men hörru du. Kan du inte bara lämna oss i fred? Varför är du lyssnar på skrik skitmusik? Verkar som ett bullkalas är slut. Så går det om man lyssnar på syntmusik. Skit i honom bara. Vi drar hem till dig och plockar nya. Det växer ju hur många som helst. Kom nu så drar vi bara. Ja, skönt slipper den där idioten ett tag. Men vad i hela... Det var så jävla kul va? Nej. En ny dag grydde. Och efter att ha ätit frukost bestämde vi oss för att gå ut och göra något skoj. Vi hann inte riktigt så långt för vi hade fått en oväntad inbjudan. Kom till mitt tält så talar vi över det här, ser på tv och käkar lite frukost. Vad är det här för något? Visst skiter vi i det här? Vi kan ju gå dit och kolla i alla fall. Han kan inte vara helt tvärrutten. Välkomna in. Jag har någonting att visa er. Det var, inte helt oväntat, Fredriks mor som hängde upp bullarna varje morgon. Vad är det här för... Va? Vad är det här? Är det här sant? Du din jävel! Fredrik! Fredrik! Jag sökte efter Fredrik dag efter dag efter dag efter dag. Men ingenstans kunde jag finna honom. Fredrik! Så jag bestämde mig för att återvända hem. Om inte bullar växer på träd vill jag inte längre leva. Stackars Fredrik. Chocken måste ha varit honom för stor.
nu det gäller. Något Måste göra. När jag tänker på saken så tror jag inte mitt liv var helt utan mening. Men kanske borde jag sagt detta tidigare. Men bullar kommer aldrig växa på träd.